Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och idag är söndag när jag spelar in det. Och jag kommer på att tidigare inspelningar så har jag ställt ner en kaffe eller tekopp på bordet. Och det har låtit ungefär så här. Fast lägre, för att jag har väl varit försiktigare, jag vet inte. Så nu ställer jag ner den på en en grytlapp istället, så hoppas jag att det inte hörs lika mycket, eftersom jag har ju en smart upphängning för min mikrofon som tydligen är, ja, var lite känslig för det där, om man säger. Annika ligger och sover. Hon har ju sovit hela dagen och Lilan städar inte toaletten. Det är väl ungefär sammanfattningen av vad han gör. Men han är hungrig också. Men jag tror att han orkar inte laga mat, så han vill nog gå ner här. Var finns det inte torg? Här var de. Här var torget. Och köpa någonting. Det där verkar bra. Och, ja, man kan ju försöka pruta i alla fall. Först. Eftersom Annika bara sover. Men en sak. Annika är ju gravid och jag tänker spela ända tills bebisen kommer. Det tänker jag göra. Så i det här avsnittet så kommer bebisen. Jag är så nyfiken på om det kommer vara en tjej eller kille. Men vem är den här Lilan de bor med egentligen? Alltså seriöst. Nu räcker det med den här klädseln. Så. Are you crazy? I'm already losing money at these prices. Ja, du måste ju betala folk, Lilan. Du kan ju inte bara... du får ju betala vad det kostar helt enkelt. Men ta en sån här Samso eftersom den är billigast. Jo, den här Lilan. Vad är han för en? Ja. Så där ser han ut. Han föddes ju till följd av... alltså det är ju en ganska märklig historia att han ens finns till faktiskt. Hans mamma Conny var ju gift med Messias. Och de var lyckliga tillsammans och hade ett barn som hette Dominic. Eller som fortfarande heter Dominic, för att han lever ju fortfarande. Men eftersom Messias mamma Julia hatade Conny, så tyckte hon att det var en jättebra idé att förtrolla Conny så att hon gick och var otrogen mot Messias och blev gravid med Liland. Och på grund av det så kastade Messias ut Conny och hon blev hemlös ett tag. Sen skaffade hon sig ett hem, men i mordutredningen så kom det liksom fram att, ja just det, för Messias dog ju sen, om ni inte har tittat. Och i mordutredningen så kom det ju fram att både Julia och Conny var ju sprittsprångande galna, så att de blev ju satta på ett hem för sådana människor. Och då fick Liland bo med sin biologiska pappa ett tag, men han var liksom inte alls intresserad av att vara pappa egentligen, så att han lämnade faktiskt bort Liland till ett fosterhem där han bodde ända tills han blev vuxen. Och det är därför som Liland och Annika kommer väldigt väl överens, för de är ju båda fosterbarn. Men skillnaden mellan Annika och Liland är ju att Liland, han känner ju inte att han saknar den här tryggheten och stabiliteten som Annika strävar efter. Utan han är mer att han kände sig väldigt övergiven av dem han älskade. Så att han letar mest efter kärlek och vill ha väldigt mycket av den. Lite bakgrundshistoria ifall ni kommer in som nya. Det är en väldigt märklig historia alltihopa, och jag vill rekommendera egentligen att gå tillbaka och titta på alla mina videor i ordning. Men de är rätt många, så att jag förstår om ni inte gör det. Men för att verkligen förstå vad det var som hände liksom. Ja, det verkar som att Liland inte är van vid att äta stark mat. Men det är bara att öva sig, står det. Ja, det var lite varmt. Här kommer en poliskvinna, Helene Sundin. Vi ska hälsa på lite folk här, tycker jag. Sover du fortfarande, Annika? Ja. She's still sleeping. Vem var det? Lena Sundin. Borde vi känna henne? Annika hette ju Sundin innan hon gifte sig. Men jag känner inte igen den här kvinnan. Men kanske bäst att hälsa på henne om hon inte springer bort. Ja, hon kanske sprang bort.
Eller så kommer de tillbaka. Simmar och deras sätt att fungera. Oh, hello. You're a sassy lady. Hello. Tog du vägen? Jag menar, vad är det för mening att bo i stan ifall de inte pratar med alla människor? Kan du åtminstone hälsa på alla som är här? Om de står stilla tillräckligt länge. Scare? Nej. Vänta, ska man ge dem drick så att man får göra det här? Jag vet inte. Men jag vet inte hur man gör. Give tip. Nähä. I don't know. Jag tycker det är kul med alla de här olika gångstilarna. En del tar ju bort dem. From failure to haggle. Åh nej. Kareem. Han verkar trevlig. Här är den här kvinnan. Men var ska hon? Hon är väldigt upptagen individ. Hon går ju bara. Och sen tycker jag fortfarande så här att man ska kunna fråga folk om deras släktträd. Oj, nu stänger de alla butiker här. Men nu har Liland ätit i alla fall, så det var ju bra. Egentligen sa jag att jag inte tänkte spela Liland någonting, men Annika sov ju bara. Nu ringer jag också. Congratulations on getting that big promotion at work. You deserve it. Okej. Okay. Ska inte du vara på jobbet förresten? Work in 3 days. Jaha. Ska du inte... Jaha. Han var inte på jobbet när jag laddade tomten så. Han hade väl annat för sig. Men Annika får ju ta och vakna snart. Och så måste ju göra rent toaletten. Och någonting säger mig att det inte kommer att bli Liland. Så Annika får väl göra det. Då? Om hon orkar eller hinner innan hennes jobb börjar. Oj, det hinner hon inte. Nej, för hon ska gå till jobbet nu faktiskt. Hon ska gå till jobbet med sin stora mage. Jag tar alltid kort på dem så här när de är så stora, för jag tycker det är så fint. Men det blir väldigt många kort som är väldigt likadana. Yay, Annika blev befordrad igen. Och vad händer som ett brev på posten då? The opening act, det är ju jättebra. Och då ringer såklart Andrew och vill fira det. Och jag tycker vi tar med oss Lilan den här gången. Det vore väl trevligt att göra. Som ni vet så får vi ju inte säga nej, så det var liksom att åka själv eller med Liland då, som Annika hade att välja mellan. Ja, Annika, du kommer ju inte kunna gå ut sen när du har fött bebisen. Kissnödig är hon också. Åh nej, hon vill starta en club gathering också. Och beställa en drink, om det får vara en alkoholfri drink då, tycker jag. Om det finns. Men det jobbiga är ju nu att... Alltså, måste ju. Och då finns det 3 som vanligt. Det blev nummer 3 och det betyder tydligen den som vi inte har haft. För sist var ju Mayhem nummer 3, men nu är Brogirls nummer 3. Och det var ju lite trevligt. Ska vi se om det finns några fler bros? Nej, det finns inga! Det här är de enda brosarna som finns i hela stanverket som. Kan vi göra det här? Club members have been notified and they are on their way. Okej, det var ju skönt att det inte blev något strul. 11.56 tittade jag på klockan, så 1.36. Folk håller på och flyttar, som de gör varje vecka. Men ska vi se om det finns någon alkoholfri drink då. Order drink 4. du kan inte beställa en drink till dig själv. Nej, men det är väl lika så bra det. Nu gick den här sönder också. Känns som att allting går sönder. Jaja. Kolla vad stor hon är. Nu är hon väl i sista. Jajamän. Föder när som helst. Här går Annika omkring. Det finns ju kaffe här också. Det är nice. Jag tror att jag ställde lite vid något tillfälle. När någon simmar lite trött. Methinks. Wow. Här kom någon flygande. Jag sa förut så här, jag bara, nu, Annika har inte sett någon vampyr. Hon har ju sett vampyrer. Men frågan är ju om hon vet om att det har varit vampyrer. Och frågan om hon såg det där. För att det där var ju rätt, så vad gör den här människan? Hon behälsar inte på den för bara därför. Men det var ju rätt så avslöjande. Hon kom och flög in.
som fladdermus. Men jag tror inte Annika såg det, för hon sitter ju här borta och är fokuserad på att få en drink och sådär. Så att jag tror faktiskt att Annika känner inte till att det finns vampyrer på riktigt. Alltså det går rykten och det finns människor som beter sig väldigt konstigt vid tillfällen och som väser och så här. Men det finns ju så mycket konstigt folk, så det behöver inte betyda någonting. Däremot så vet ju alla att det finns spöken. För det går ju inte att missa. Get engaged to Leland. Men hallå, ni är ju redan gifta. Hur tänkte ni nu? Ska ni gifta om er? Ah. Jag tror att det har blivit något fel där. De är ju redan gifta som sagt. Nej, så att, alltså jag får såna där ibland. Man får ju bara trycka bort dem. För att jag kan ju inte förlova mig med någon jag redan är gift med. Åh, Leland, kan du sluta ha den där? Alltså jag måste faktiskt ta bort den där. Alltså den var jättefin outfit. Jättefin utstyrsel. Men kan ni ta från? Alltså någon gång får han skärpa ihop sig. Jag tror att han bara liksom bara, haha, jag går runt med kanintofflor och glassar i öronen. Visst är det roligt? Och Annika tycker att han är ganska kul, men efter ett tag så är ett skämt inte roligt längre. Han köpte den här t-shirten på Spice Festival, vad heter det? Kryddfestivalen. Alltså, det där var liksom, såvida inte Annika har endast ögon för Leland, så tror jag nog att hon börjar inse att there are vampires here. Vad betyder det då för oss? Jag vet inte om det betyder någonting. Men visst är hon fin, Annika. Och vem är det som hon tittar så kärleksfullt på? Jo, det är såklart. Alltså, han ser helt goofy ut. Men de är ju väldigt kära. Det ser man här. Jaha, hon bara, okej. Det känns lite grann som att Annika inte riktigt vet hur hon ska bete sig i den här situationen. Däremot så vill hon ge bort en apartment key. Kan vi ge det till Grace här? Discuss consequences. Ja, gör det du. Jag bara, här är en gubbe här, vi kan ge honom nyckeln. Men här är ju Anaya. Och de sjöng ju så himla bra ihop. Så att det vore smart om de blev vänner, tycker jag. Så jag tror Annika ska prata lite med henne. Det blir bra. Så kan du erkänna att du är rädd. Om det finns vampyrer så är du rädd för dem. Annika är rädd för vampyrer. Och det kan man ju förstå, alltså de är ju liksom livsfarliga. Oj, vad han hade mycket att säga till den här snubben. Jaha. Oj. Jag tror att han är en utomjording. Men det var det förstås ingen som såg heller. De är inte så medvetna om sin omgivning, de här simmarna. Undrar om Annika ska försöka bli känd tillsammans med den här kvinnan. Som sagt, när de sjöng på karaokebaren så tyckte jag att det såg väldigt bra ut. Så jag tror Annika föreslår det, att så du och jag, vi borde bli värsta artistparet. Oj, det gick hon bara. Gick dit och ställde sig. Kände hon på bebisen? Känn mer på bebisen. Det är en väldigt fin bebis. Tidigare så har jag kört 100 bebisutmaningen och liksom tekniskt sett så har jag väl inte slutat med den. Så tekniskt sett så skulle jag kunna säga att jag fortfarande håller på med den. Bara det att det inte går så bra liksom. Och i så fall då är ju regeln att man fortsätter med den yngsta dottern i varje familj. Men om man kör legacy så tror jag att man fortsätter med den det äldsta barnet. Och jag är lite mer inne på så här legacy spåret just nu. Så det blir nog det. En grej med legacy bara, det är ju att förr i världen så uppfann någon legacy-utmaningen. Och det går ju egentligen ut på att allting ska gå så bra som möjligt. Men jag och några andra också med mig, vi spårade ur och gjorde berättelser. Och alltså, så länge det blir 10 generationer så är det fortfarande en legacy enligt de reglerna. Så att, det är egentligen med att det ska gå bra, men det brukar inte göra det. Men Annika försöker, oj då, nu är hon hungrig igen här, vet du. Oj. Men hon försöker få upp inte romantiskt här, nej. Kan man inte ge bort nyckeln om man inte är, nej tydligen inte. Ja, hon försöker få upp deras vänskap lite grann. Alltså man säger ju inte att man får upp sina vänskap. Man säger att hon försöker bekanta sig med Anaya
Och de verkar komma bra överens. Och Annika vill gärna träffa henne mer, tror jag. Men det är lätt att säga så att man försöker få upp en vänskap när man spelar Sims. För att det är det man försöker göra. Annika ville inte moppa upp det här på golvet. För att det är liksom inte hennes jobb. Här står en obevakad drink. Och det blev för mycket för Annika att försöka motstå. Har ni tänkt på att spöken har blivit snyggare? Förresten. Man ser mönstret på deras kläder ju. Det har jag tänkt på. Nu är i alla fall festen slut. Så de borde gå hem. Men... Annika, du får inte dricka medan du är gravid. Den här är nog inte alkoholfri. Det är sweet and spicy. Och nej. Ah! Can't do that. Annika. Annika är ju alkoholist. Och det är svårt för henne att stå emot. Så det kanske inte var en jättebra idé att gå hit när hon är gravid. Och när någon ställer en drink så här. Oj då. Nu är hon alldeles overmedicated, står det. Nu blev hon full också. Inte så bra, Annika. Gå och kissa med dig. Vad ja. Oj. Annika, vad var det i den där drinken egentligen? Känns ju nästan... tänk om det händer något med bebisen nu. Herregud. Alltså den här syltan, alltså, den är ju riktigt skaskig. Det är sönder här och ingen bryr sig och ingen torkar upp. Jag tror Annika, du får gå hem nu. Får vi det förresten? Ja, det får vi. Klockan är 4:30 på morgonen. Hon har varit ute så det räcker och blir över kan jag säga. Och hon blev alldeles full. Jag bara, det där är inte att gå hem. Nej, man måste tvätta händerna. Det är viktiga grejer. Alltså det här är ju helt hysteriskt dåligt. En av er skrev i kommentarerna att tänk om socialen tar barnet på grund av dålig ekonomi. Jag tror inte det är det som är problemet. Jag tror att det finns andra problem. Så att vi kan ju hoppas att ingen tänkte på det där av de som var på baren. Nu går Annika hem. Lång vägen. Oj, Lilan är ju kvar. Men det är vi gör så här. Han kommer efter. Lilan är, höll inte så dålig, bra koll på henne. Så där Lilan fick följa efter Annika hem. Och hon däckade direkt i sängen. Här kommer hon sova. Länge skulle jag tro. Så Lilan får väl... Alltså du kan väl torka upp det. Seriöst. Han måste ju skärpa ihop sig eftersom Annika verkar inte alls ihopskärpt. Men hur går det för honom på jobbet egentligen? Han ska fylla in och himla rapporter. Hur ska man göra det då? Det vet man inte. Han har inte börjat med det i alla fall. Jag tror att, oj då, det var visst äckligt det där. Jag tänkte så här, man håller ju en mopp. Man behöver inte ta i grejerna. Gör lite mat, Liland. Men jag tror att man behöver en dator för att fylla i rapporter. Nu har de 1000 simoleons här, hur det nu gick till. Jag tror det var för att Annika fick ju en befordran. Vad tjänar hon nu egentligen? Hon tjänar ju 54 simoleons i timmen. Och Liland tjänar 20. Han har förutsättningar att bli befordrad igen. Men han verkar inte jobba på det, om man säger. Istället gick han till den där Spice, eller kryddfestivalen och köpte den här t-shirten och den här otroligt fina... Vad heter det? Snöglob. Ja, han köpte den i alla fall. Ja, så vi får väl vänta och se tills Annika vaknar helt enkelt. Jag tror Liland också går och lägger sig så går det fortare. För då kan jag spola bättre. Så där, när ska Annika jobba igen nu då? Oh, hon ska jobba hela tiden känns det som. Hon måste öva på musik också. Så är det bäst vi kan göra upp att hon ska gå... Oj då. Nu är hon tydligen vaken. Är du nykter nu Annika? Alltså det är ju rätt sent i bebisens utveckling. Hon har ju hållit sig nykter hela vägen. Så vi kan väl hoppas att det inte gjorde någonting. Men lite frukost är väl alltid bra. Sen får du gå och kissa också Annika. Vem gjorde rent den här? Var det jag? Har jag gjort det här? Jag kommer inte ihåg någonting. Men det där kan du kasta bort. Vi kanske borde köpa en diskmaskin också vad det lider. Men inte just nu. Dockhuset är sönder. Det var säkert Lilan som sparkade sönder det. Eller någonting. Vem vet. Det där lyckades vi inte med att ge bort nyckeln.
Order a drink gick inte heller bra. Det är väl så att hon gärna ville göra det. Så att hon men hon fick inte beställa någon drink när hon var gravid. Oj, vad hände nu? Ja, det gick dåligt, ja, för vi hade 13 här förut. Åh nej, vi tappar vänner. Det är inte bra. Vad är klockan? Klockan är 10 på morgonen. Då kan vi ta, vi kanske kan ringa någon. Ringa Naya och se om du blir vän med henne på det sättet. Jag vet inte om man kan bli det nu för tiden, men jag tycker det vore bra. Så, städa, städa varje lördag. Hej, den vill någonting. Hej Annika, it's me. Hej den, do you remember me? Vi var bara hos kompisar. Do you want to come to my birthday party? Okej, Liland är för trött så han får inte följa med. Oj, vad du klädde upp dig, Annika. Yes, still got it. Det är Annika och duvorna här. Vem är det som skrattar nu då? Hallå, det är Hayden. Säg grattis till henne då. Det blir bra. Tack. Ja, varsågod. De var ju kompisar för evigheter sedan. Jag kommer knappt ihåg det ens, men jag har för mig det. Så att det vore väl trevligt om de blir bra kompisar igen. Vem kommer gående här? Theon, varför är du ledsen för Nutte då? Ropa på honom när du har pratat färdigt. Jaha, han tänkte ändå gå hit, vad trevligt. Men då får vi vara trevliga mot alla eftersom Annika så gärna vill bli vän med massor med folk. Däremot så är hon trött också, men hon kan ju sova sen snart. Vad du inte kan göra, Annika, är att sova när barnet är fött. Tro mig. Så vi frågar om hur de har haft Brighton Day. Entusiasmera om gitarrsolon, det är bra. Vänta, du kan inte be någon du inte känner så bra om stort lån. Eller? Kan vi det? Det kommer ju aldrig gå bra. Nej. Jag tror inte hon vill ge bort pengar bara sådär. Nej. Låna aldrig ut vad du inte är beredd att ge bort. Och hon var inte beredd att ge bort pengar till Annika. Men jag tycker vi kan gå in. Det måste väl finnas något trevligt att göra här inne. Till exempel celebrate. Undrar om jag måste ta den här age up sim. Men det kan vi väl lika gärna göra. Nej, det kan vi inte. You cannot do this while a sim is already aging up. Ja, okej. Okay. Jag behövde inte göra det. Men sluta prata och gå in och titta på. Hurra! Ja, det gick ju bra. Men nu får alla ta och äta lite tårta i alla fall. Vad blev Hayden nu då? Nu blev hon ung vuxen. Hon var tonåring alldeles nyss. Okej. Okay. Och då går hon upp för trappen. Jaha. Det har blivit svårt att nå fram till den där tårtan. Så lite tårta. Så många människor som vill ha den. Det var en ordentlig samling människor Hayden hade skramlat ihop här. Varför gillar inte Lily oss egentligen? Men det verkar som att Annika trivs här i alla fall. Nu är hon så trött igen. Jag undrar om hon får sova här. Säg grattis igen till henne. Det blir bra. Och sen tror jag att vi får muntra upp den här stackars Theon lite grann. Det är bäst att Annika njuter av att vara ute nu. För att det är ju... Det kanske inte går så bra när bebisen har kommit. Vem vet, eller så är Lilan hemma med honom. Eller med honom. Sa jag just att det kommer bli en liten pojke? Va? Jag har inte kollat, jag lovar. Men någonting säger mig att det är en liten pojke här inne. Vi får väl se. Alltså det är jättelätt att kolla. Jag behöver bara klicka på... Jag behöver bara klicka här och sen ta pregnancy. Men jag tänker inte att göra det. Icke, icke, icke. Gå och kissa med dig, Annika. Så du inte kissar på dig mitt på festen. Det vore väldigt pinsamt. Men man vet att det är snart kommer bebisen när hon blir kissnad hela tiden. Vad var det precis när jag sa att snart kommer bebisen? Då kommer bebisen! Vi åker till sjukhuset på en gång. Have baby at the hospital. Hospital. Follow. Yes. Ja just det var så här jag skulle göra. Så. gick inte det bra? Are you sure you want to... Ja, men hallå, jag kan ju inte tycka att födelsedagsfesten är viktigare att genomföra än att faktiskt föda bebisen.
det är, alltså ska hon gå där vara in labor liksom bara för att det ska, att hon ska närvara på hela festen. Alltså festen pågår säkert alldeles utmärkt utan Annika. Nu kollade inte jag om det hade gått 2 timmar, men jag tror att det är giltigt för fall om man föder en bebis. Så där ska vi se. Prince Vampire Lifestyle. Ja, eller så kanske vi ska ta Invite to Feel Baby. Men hur gör man då? Du ska ju anmäla dig här och säga hej, jag vill föda en bebis. Order? Nej, vi ska inte beställa någonting. En bebis, tack. Celina jobbar tydligen här nu. Hon jobbade ju på polisstationen förut som psykolog. Vad konstigt. Nu jobbar hon här, som sagt. Men hur gör man? Sitt här så att jag kan anmäla mig. Sluta prata med henne. Hon har glömt bort vad hon jobbar med, Annika. Vad har du gjort? Ja, du kan ju springa på toaletten så länge. Medan Celina försöker komma på att hon ska ju jobba här. Så där ja. Kan man... Är det jag? Eller... Vad är det man brukar göra? Eftersom jag inte kommer på hur man ska göra så får de får väl gå hem igen. Kanske bara vara förverkar typ. Förutom att det står in labor här. Men, eller ska man göra så här? Have a baby at the hospital. Vi provar igen. Okej, okay, så nu är de ju redan här. Det är praktiskt. Gå inte hem, Liland. Inte än. Men det fanns många val här. Jag blev så förvirrad. Nej, okej. Okay. Men de får... Vänta. Vad händer nu? Nu har Annika tagit på sig en sån här ful. Tänker du gå och skaffa en bebis nu? Eller? Här, nu funkar det. Jag blir knäpp. Var är Liland ens? Han har gått iväg. Jo, men det var liksom inte hans fel. Alltså, sometimes this game. Hej, jag ska ha en bebis. Kan du assigna mig till någonstans? Okej, tack. Nu får ju Liland försöka följa efter här. Lite så här. Så att han, alltså, sen så tycker jag att han borde kunna så här... Han borde kunna få så här heja på eller någonting, men det finns ju ingenting. Han kan ju ta och prata med läkaren så länge. Vi får se om det hjälper. Annika has learned that Alessandra is a doctor. Ja. Och det ser ut som att hon också ska ha en bebis. Om det inte bara hennes mage som är stor. Jag har lärt mig att man kan ändra på det i så fall. Jag tycker inte att... hon är säkert gravid. Whatever. Jag tycker inte folk ska gå runt och se gravida ut när de inte är det, så någonstans får man ändå dra gränsen. Okej, att man har en större mage liksom, eller att man har lagt på sig lite grann, men någonstans. Och den här maskinerna fungerar bra som vanligt. Ja, must have lubrication. Den där behöver du också ha. Ja, Lilan freakar ut. Vad ska han nu? Nu måste han gå på toaletten. Och då kom bebisen. Det är en flicka. Lilla flickan. Brianna. Just det, jag hade ju ett namn som jag hade tänkt ut. Så var det. Om det hade blivit en kille så hade jag döpt honom till Niklas. Men nu är det en tjej. Så då får hon heta Nicole. Jag känner en som har en dotter som heter det. Också, så jag tycker det är väldigt fint. Congratulations, här är lilla bebisen. Alltså de ser ju exakt likadana ut varenda gång, men... Där kom paketet också, ja. Bebisen. Age up, nej! Bebis. Och det enda Annika tänker är, nu kan jag dricka. Jag hoppas det inte det hon tänker. Jag hoppas att hon tänker att,
min bebis. Var är Lilan ens? Han har gått ut och tittat på fontänen, för det tyckte han fin fontän. Han kommer inte hinna gå hit, för de kommer åka hem alldeles strax. Där försvann bebisen. Ja, du är lite sent ute, Lilan. De har skickat hemna. Vi måste också åka hem nu. För det är så det funkar. Ja. Snart kanske de åker hem. Eller så är de kvar här. Ja. Precis när man undrar om de aldrig ska få åka hem, då åker de hem. Ja, titta. Det var här, precis här jag hade tänkt ställa den här. Den här lilla tingesten. Jag hade tänkt ställa här. Och det gjorde spelet alldeles automatiskt åt mig. Gulligt! Det ligger de och sover. De är alltid så söta när de sover. Jag tror att Lilan vill gå och hälsa på sin dotter. Cuddle. Hon ska inte väcka en bebis som sover. Men han är helt så här uppspelt. Han bara, en bebis! Herregud! Titta på honom. Nicole är alldeles sur för att han lyfte upp henne när hon sov. Men... Och Annika är absolut inte trött efter den där upplevelsen. Men nu ska hon gå till jobbet. Så att, jag tror vi gör så här att för ovanlighetens skull så avslutar vi när Annika går till jobbet. För Annika hade minsann inte tänkt ta något ledigt. Det får Liland göra. Och om man kan det förresten. Det måste vi se. Take family leave. Ja, någon måste ju vara hemma med bebisen. Så Annika går till jobbet och Lilan stannar hemma med lilla dottern. Åh nej, vad ledsen hon är. Du får ju prova att ge henne flaskan då. Jag tror inte Annika tänker amma typ alls. Och den här har du inte lagat färdigt. Hoppsan. Nu är det mycket att göra här. Hej, jag har blivit pappa, glömde jag säga förut. Så jag behöver ha föräldraledig. Lilan är sån här om family leave for one day. Jaha, en dag. Det var lite kort tycker jag. Ja, det löser sig säkert. Så. Ni får ha det så bra tills nästa gång. Hejdå!